Karusellen började röra sig baklänges. Den snurrade så snabbt att lamporna blev till ett lysande streck, som en ring av eld. Efter en stund saktade karusellen in lite i taget. Fanny kunde urskilja lampornas färger och djuren snurrade långsammare för att till sist stå alldeles stilla. Tack, Fanny. Du har brutit förtrollningen. Fanny la sin hand mot Esmeraldas kind och kände att det var en människa som var varm med levande ögon och ett hjärta som slog. Hon förstod hur ledsen fru Vera måste ha varit. Esmeralda log och gick ut genom barnkammardörren. Fanny sprang efter och ned för trappan till den stora salen. Esmeralda syntes inte till. Gardinerna var bortdragna och solen lyste in genom fönstren. Och där stod gungstolen och byrån och ljusstaken. Ingen av dem sa något. Ingen av dem rörde sig det minsta. Fanny gick genom hallen och ut på den mossiga stentrappan. Grinden stod öppen. Hon knäppte med tummen och långfingret. Fannys mamma kom gående på grusgången med nyplockade jordgubbar i en korg. Hej Fanny! Har du varit på äventyr? Ja, kan man säga. Pustade Fanny och lutade sig mot det gamla staketet. Och vad har du upptäckt den här gången? Att fru Vera hade en dotter. Jaså, och hur kan du veta det? Trollkarlen förvandlade henne till en docka. Fru Vera fick aldrig veta vad som hade hänt. Det var nog därför hon blev lite underlig. Ja, det kan man ju förstå då. Det kanske var hennes osaliga ande som hämtade dockan och gömde den i tornrummet. I tornrummet? Ja, och jag gjorde Esmeralda levande igen. Det var bra gjort, Fanny. Nu har nog fru Veras ande farit till himlen. Alldeles säkert, Fanny. Kom så sätter vi oss i gräset och äter jordgubbar. Och sedan går vi in i det gamla skjulet och ser oss om. Det kunde vara dags att vi tänker ut hur vi ska få det reparerat och fint igen. Ja, det gör vi. Då blir gungstolen, ljusstaken och byrån också glada. Skrattade Fanny och vinkade till koltrasten som satt där i björktoppen och visslade på sitt vanliga vis.